Nej, min pin gick sönder! Jag la upp bilden för 16 minuter sedan. Den har 258 kommentarer. Nu ska vi se här. Okej! Shit, jag är nyvaken. Jag vaknade typ så här 40 minuter sedan. Nej, Har du också sovit? Ja, jag sov typ så här 4 timmar natt. Så det var nice med lite sömn så här. Jag åkte till skolan. Jag kom typ 20 minuter sen. Och när jag kommer dit får jag höra att lektionen bara ska hålla på i... Vi ska sluta tidigare liksom. Så lektionen höll på i typ 20 minuter. Och jag hade bara en lektion idag. För idrotten var inställd. Så jag åkte till skolan för att vara där i 20 minuter. Och jag typ en timme till skolan. Så det är så här... Nice! Jag vet inte, men jag tror inte att... Han tog inte ens närvaro. Han tog inte ens närvaro. Så vad fan gjorde jag ens där? Nej, imorgon är jag fan hemma så. Ja, det var... Det var... Ni som vet... Ja, ni vet! Jag säger nämligen inga namn. Det är inte hans namn. Okej, välkommen till en Q&A, glömde jag säga. Jag tror ni vet att det är en Q&A, eftersom vi har dragit en extremt bra clickbait på den här videon, så ni kommer få mycket visningar. Mycket visningar betyder mycket pengar, Sellout alltså. Ja, så vi kör ett sellout idag. Nej, jag ska. Vi sitter i Telasrum ifall ni undrar alla gitarrer och grejer. Fråga din bror om han vinner mot dig i bänkpress. Gör det, Telar. Nej, men vi tänker så här då. Men du gör det, gör inte. Kan du säga nej? Jag accepterar det. Hur mycket tar du en bänk då? Alltså jag tror aldrig jag bänkar så här max någon gång alltså. Inte? Nej, det är inte min grej. Okej. Nej, men kanske 75 max. Där fick jag en annan fråga, hur mycket tar till bänkpress? Ja, 75 max tror han. Kommentera vad ni tror. Jag kan kolla och testa. Jag tar 100. Han tar 75. Vem? Du är såhär giant, vad fan är jag? Vem av oss är äldst, Theodor? Jag. Ja. Cringe. Är Theodor cringe? Theodor då, han heter Theodor. Ja, är du cringe? Alltså det kommer så här stunder till mig. Det är mig. Nu du ska lägga en dab. Lägg en dab! Lägg en dab! Lägg en dab! Ja, okej, det räcker. Okej, det är officiellt. Theodor cringe. Cringe. Hur kändes det att ranka globala första gången? Det var så här... Det var julafton. Det var fan julafton tror jag, så helt ärligt. Det var nice. Det var så här, det var inte lite nice, det var så här riktigt nice. Vem väger mest? Alltså det är ändå så här ganska nära. Vi har kollat där. Ja, okej. Grejen är så här, han är 2 år äldre än mig. Han är 98, jag är 00. Alltså åldern är ingen sak att göra alltså. Fast det har ju ändå lite alltså... För desto äldre man blir typ så här, man blir ändå större liksom, även fast man typ inte gymmar. Okej, men hur lång är du? Helt enkelt, hur lång är du? 1,88. 1,88? Hur lång är du? 1,81. Är det 1,81 bara? Jag är 1,81. Tror du 1,84? Nej. Fan vad kort du är. Ja, och längd är jävligt mycket vikt. Och du väger? 83, 84. Ja, och jag väger 86. Och han är äldre och längre än mig, alltså... Aj, förlåt. Det spelar ingen roll. Fast du är en galning på gymmet, så det kanske är därför jag spelar. Har någon Gary? Nej. Ja, nej, jag ska bara. Nej, gillar du och din bror Jockiboi och Johan? Jockiboi och Johan. Det är så här, det är liksom som de har en YouTube-kanal tillsammans. Ja, men Jockiboi och Johan, ja, kolla på alla era videos, alltså er kanal, alltså er gemensamma kanal, alltså Jockiboi och Johan. Wow. Bra jävla kanal alltså. Ja, det är starkt jobbat. Wow. Hur mycket tjänar du månad på YouTube? Antingen överdriver jag som fan och säger så här skit mycket, eller så säger du bara så här 5 kronor. Jag orkar inte svara på den alltså, helt ärligt, jag orkar inte. Här då. Äter du ofta skolmat? Oj! Det här är en bra jävla fråga. Skolmaten! Det är så här, bra jävla. Ska man göra en diss track på den här jävla matsalen? Det är så här, vi käkar inte i skolan, vi käkar på ett ställe som heter Jakttornet. Käka inte nej, där! Nej, alltså om du kommer till Stockholm, käka fan inte där. Det ligger vid stadion, Östermalm där, Jakttornet. Jag kanske inte borde säga att jag käkar. Ja, men jag tänk skiter så, fullständigt. Tänk så går folk dit nu. Jag skiter jag fullständigt. Det är fan våra mat än vi får det faktiskt. Ja, det är fan, det är inte mat. Alltså, det är så här, de lägger upp mat åt den. Vad fan, det gjorde man ju på typ 50-talet. Men fan, jag vill ta min egen mat. Jag vill inte... Ta mot dem och pilla till. Vad fan man tar typ så här en man får typ köttbit. Om man är så jävla hungrig och sen är det ändå fett äckligt. Ja, man får bara en köttbit. Jag bara, men jag vill ha mer. De bara, men du får potatis. Vart är gainsen? Vart är proteinet i en fucking potatis? Dumma i huvudet alltså. Men du får sallad där. Ja, men vart fan är proteinet? Du vet, ska jag behålla den här bicepen? Jag behöver protein. Nej. Det får jag inte där. Till er som liksom verkligen så här kollar mycket på mig. Jag har snackat om det så jävla mycket i mina livestreams. Och sen har jag typ lagt upp lite på Snapchat. Så om ni inte följer mig där, gör det. Så se, då kan ni så här se någon dag.
Alltså, det finns ju det värsta av det värsta. Ja, är det onsdagarna? Det är onsdagarna. Det är onsdagarna. Och det är äggfisk. Det var en onsdag idag, men det slutade så tidigt idag så jag sket att gå dit. Alltså, det var fisken där jag såg det. Det är fisk, en panerad fisk. Ni bara, åh, nice. Den där fisken, den har inte varit i ett land. Den har rest jorden runt, kan jag säga, den här fisken. För den har varit, ja, den, jag vet inte fan, den där smaken. Det smakar som typ gammal äggröra, framsar som stått framme länge. Ja, ibland som är panerad. Och man kan mosa det så jävla lätt. Och sen är det så här sladdrigt. Ja, alltså så äcklig potatis med äcklig jävla remouladsås. Ja, jag tror fan ingen gillar det. Och när det är fisk, då är det så här bara, men ta hur mycket ni vill. Det finns så mycket. Vill ni ha fler, ja men då lägger jag på. Men när det är kött, när det äntligen så här, är något nice, ja men då jävlar får man bara ta en gång. Alltså jag kommer fan bli blacklistad därifrån, jag kommer inte få käka det. Det är roligt, man kan ju köpa mat där också. Det är så här, det är folk som gör det. Jag tycker så jävla synd om dem, de som går och köper mat där. Här kommer du till DOS 2017. Yes! Yes, yes, yes! Det gör vi! Det gör, om jag gör. Ja, men han gör också. DreamHack Summer 2017, jag är mer taggad än någonsin på det. Det kommer bli hur fett som helst. Vi ska fan boka hotell typ nu. Alltså vi gör det den här veckan måste vi göra det. Så jag ska dit, absolut alla dagar. Grejt, han, den där jäveln, han tar studenten dagen innan. Så jag vet inte vad fan, hur jag ska ta mig ner. Jag kommer ner på kvällen nästa alltså dagen efter. Ja, jag vet inte om fan. Ja, det är klart som fan, jag kommer till DreamHack. Alltså, det är sommarlov. Ska jag sitta hemma och löka när jag kan ha kul i Jönköping? Löka på DreamHack istället. Ja, då lökar vi på DreamHack istället. Det är tillsammans. Skit. Nej, men jag har ju så här samarbete med DreamHack och grejer. Ni kan köpa en biljett så här, i mitt namn typ och bla bla bla. Ni får träffa mig och så vidare. Så jag måste ju typ till DreamHack eftersom jag ska dit. Och jag vill ju till DreamHack, det är roligt som finns typ. Så absolut. För er som inte vet vad jag snackar om med den här samarbetsvideon eller allt det där. Samarbete med DreamHack. Jag kan lämna en länk i beskrivningen. Jag kommer säkert glömma det. Kommentera ifall jag glömt det så fixar jag det. Vill du bli kallad sellout 1? Eller CS noob? Vad är sellout 1? Åh, oh, vänta! Alltså det är sellout nummer 1. Ja, okej, jag fattar. Eller noob. Alltså jag blir nog... Fan, det var en jävla bra fråga. Alltså om jag vill bli kallad för Ludde eller noob. Jag driver. Ja, jag skulle nog vara Ludde. Alltså man vill inte framstå som... Du kan ju bli kallad CS noob, fast ändå bra på CS. Ja, okej, vi tar noob, jag får bli noob. Mest sellout av Ludde och Falken. Jag behöver inte svara på den. Tjena grabbar, det här är min sista betting video. Tjena boys, tillbaka med till betting video på YouTube. Lämna like, så kör vi. Jag tar inte mer, fan det går inte. Nej. Vem är bäst i skolan? Slash var? Aha. Och då var? Vem är bäst, alltså bäst då, i skolan, slash var? Vadå, menar alltså, du? Jag fattar att du var, alltså det är väl nyss. Jag är jävligt bra i, vad heter den där jävla klassrummen? Uppehållsrummet. Uppehållsrummet är jag jävligt bra i. Alltså. Svartbält i det. Där. Det är ju slaggar. Där pang jag nos. Jag vet verkligen inte vad du menar med din fråga. Nej, men som är bäst i skolan, som är bäst betyg? Alltså det måste väl vara jag. Det är fan du. Det är fan jag. Fast jag fick fan bättre betyg i grundskolan där. Men jag är bättre i skolan nu. Det är inte det. Det är så jävla stor. Nej, meritvärdet. Det är ingenting alltså. Nu fick jag mer, men drog det. Jag fick typ så här bara 2,5 poäng mer än dig. Ja, vem har störst muskler? Det är fan Theodos. Gym och din bror. Vill ni veta det roliga? Han började innan mig. Jag körde 2 år. Han började innan mig. Och då var han så här fett satt i. Sen när jag så här, nej men du var typ inte lall. Du körde rätt ofta. Sen så här, fick vi gymkort båda två. Och då köpte jag som fan. Och då började han lalla. Men det är då typ såhär perioder, han typ såhär kom in såhär en viss månad så bara nu jävlar ska bli biff, nu jävlar kör vi, jag ska ha rutet i sommar, jag ska ha bicep, let's go. Och så bara kör han typ såhär du kör typ såhär typ 4 gånger i veckan typ såhär. Ja i typ 1-2 veckor, sen bara lägger av i typ en månad och sen bara fuck, nej nu börjar jag igen. Och då, om du fortsätter såhär då kommer man ju aldrig få något resultat. Men du har ändå hållit ändå ganska bra. Jag vet inte hur länge du har kört. Jag körde 4 dagar, så på söndag så körde jag igår. Så jag ska åka och gymma efter det här. Ja, det är fan, det är rätt. Gymma gott folk. Har ni åldern inne, gymma rätt, käka rätt, gör det. Är Theo alkoholist? Är jag alkoholist? Ja, du följer på Instagram kanske. Du har sett lite bilder. Du är ute på klubb 2 gånger i veckan, det är klart som jag fan. Jag har räknat med, gissa hur många kolosseumbilder jag har under några veckor. Det är inte så jättemånga, 10 kanske? Nej, det är mindre. 8 stycken bilder på kolosseum. Och grejen, jag har inte lagt upp varje gång eller vart det innan. Han är på jävla klubb
Colosseum, ja, den är säkert jättenice, den verkar nice. Men han är där två gånger i veckan typ. En gång i veckan, fredag eller lördag. Vadå en gång? Du är det två! Okej, jag var det förra veckan. Och då var jag nykter när jag var där. Det var första gången jag var nykter. Wow, Theodor! Alltså, klart för mig alltså. Ja, om du... jag är inte alkoholist. Jo, det är du. Jag är bara partynisse. Er YouTube crush. Men vad är, alltså, alla har den här frågan i skogen. Den är så jävla cringe alltså. Den är cringe, den är tråkig. Kan vi bara lägga av? Kan vi bara lägga av? Tack. Jag vet inte. Vem av er är yngst slash äldst? Ja, jag sa ju det innan, men han är 2 år äldre än mig. Och han är 18, jag är 16. Jag fyller 17 mars faktiskt. Så det är om typ 2 månader. Så det blir riktigt, riktigt. Alltså grejen är såhär, 17, det suger att fylla 17. Det är såhär, när man blir 15 får man köra moppe och grejer. När man fyller 16 får man övning köra. När man fyller 17 får man inte ett skit. När man fyller 18 får man fan göra, då får man fan göra allt. Då man blir 10. Så grejen är att det suger att fylla 17, så jag är inte så här, jag bryr mig inte så jävla mycket, jag är inte så jävla hypad över det. Det är ett steg närmare 18, det är därför jag är glad typ. Din drömkniv, Tera, kan du bara säga din drömkniv? Jag ber dig, det kommer säkert vara någon skit. Jag vet typ drömkniv i CSGO. Karambit någonting. Ja, karambit vad? Ja, det vet jag inte. Snälla säg, det vore så jävla kul. Jag vet inte vad de heter. Ja, hur ser den ut? Fan röd. Vad för röd? Jag vet inte vad det är för röd. Gymmar ni tillsammans eller enskilt? Alltså vi åker till gymmet tillsammans ganska ofta. Och sen åker vi hem samtidigt. Men vi gymmar typ aldrig med varandra. Nej. Typ aldrig. För han kör alltid typ så här bröst eller någonting. Och så kör jag typ rygg. Ja, vi kör typ aldrig samma grejer. Ofta tränar du i veckan till mig då? Nu har det fan blivit 5 dagar på en vecka ungefär. Så det är nice. Men jag försöker hålla en 4-5 dagar i veckan. Så det är nice. Omkrets runt din bick. Alltså den har såhär, den där har, jag orkar inte. Då måste man hämta såhär moppan och grejer, jag orkar verkligen inte. Har du inte gjort det förut? Ja men då satt jag bara såhär, jag tror 60 lite. Jag tror, ej ni vågar adda mig på Snapchat, den är min profil, lol. Jag är ledsen men jag vågar verkligen inte det. Sampe V8, varför har du på dig caps? Jag får med mössa mannen. Oj jävlar. Oj jävlar ful. Vad säger du? Nej, jag gick och la mig förut. Jag vaknade upp, jag vet inte, mitt hår då, det var så här, jag vet inte om det går att beskriva, men det var fan en boll, alltså. Håret stod ut alla möjliga håll och kanter, det var lite kul. Ring Ludde och säg att han är sellout och hälsa från Nickare. Jag läste den precis alltså, ska vi ringa Ludde? Och här, alltså han hatar mig så jävla mycket för att jag gör det här. Att jag sitter och säger sellout och grejer, men jag gör det. Jag gör det för dig, vad fan heter du? Pippe eller Rippe? Han heter sådär på min mobil. Du har kommit. Okej, han svarar inte. Till Ludde från Nippe då. Vem vinner i armbrytning? Alltså jag gör faktiskt det. Du har inte sett videon. Fast det var på skämt. Men vi vann, jag vann. Vi kör nu. Nej, det är inte vi kör på. Så du kommer vinna då. Ja. Axbom eller Brollan? Alltså det är så här, Brollan boostar mig på CS. Så Anton bakar åt mig. Han bakar så här kakor, pizzor, tårtor. Så det är så här. Bakar en pizza. Ja, han lagar, gör en pizza. Så det är så här, det beror lite på hur jag vill ha det. Om jag känner så här en dag liksom bara, fan idag vill jag boost på CS, ja, då ringer jag Brollan fucking V2. Om jag vill ha en kaka, då ringer jag Axbom. Så det är så här, det beror helt på. Nej men jag vet inte, båda är nice, men jag får nog välja Axbom. Röker ni? Nej. Teda gör dock. Jag har faktiskt aldrig rökt en cigarett. Aldrig. Jag har aldrig testat det någonting. Det är fan, det är nice. Vad tyckte du om 9-1 på KS? Frågade jag Erik. Ja, såg den också. Det var ju för jävligt alltså. Gick du i 9-2? Ja, han frågade mig. Jag gick i 9. Vad fan, jag visste inte. Nej, jag får nog säga att det var för jävligt alltså. Det var fan för jävligt. Larsson låg alltid och sov överallt. Det var lalligt, det var fönsterfredag, det var nej men 9, det var nice. Det var så här, det var nice. Det var en härlig kväll. TB. Kan du göra en gymkanal? Jag har en gymkanal faktiskt. Den har typ så här 1500 per månad. Jag har inte mycket videos. Jag tror jag 5-6 videos typ. Jag kan lämna länk i beskrivningen. Jag kommer sen glömma det också. Kommentera om jag glömmer det, så gör vi! Pungspark eller huvudspark? Jag kör fan. Jag ska kört huvudet alltså. Ja. Alla dagar i veckan. Går du i någon sport? Alltså säger man, går du i någon sport? Det låter går så... du på någon sport? Det, alltså, man säger folk, som säger, går du i någon sport? Det låter så jävla fuck. Säg så. Det låter ju fel. Det är fel. Det är fel. Jag skulle döda mig med som sa så. De kanske kollar. Kan du köra en serie där du möter andra youtuber på NVN? Jag skulle finna så jävla lätt. Det skulle bli så jävla tråkigt att kolla på. Alltså, jag vet inte fan. Vem har störst biceps? Kan vi inte mäta det? Jag orkar, vi gör det en annan gång bara. Men nej, är du skön? Kom igen. Vi har inte sett måttband.
Man får ju bara dra en sån här bara. Too early, too cold, too man. Okej, okay, här. Störst picka. Hur man blir bättre på CS? Finns ju fusk. Så jag rekommenderar det. Vad? Ja, men det, vadå? Jag är seriös. Man blir lite bra på CS. Jo, men oh, gud, det blir gud, ha något fusk som du vet att du inte kommer bli bannad på. så du bara, kör mannen, let's go. Jag tror på dig. Ja, därför blir det jättebra video också det här. Om ni diggar den här videon, glöm inte att lämna en like. Prenumerera på kanalen om ni är nya. Och grejen är så här, vi är 50 000 prenumeranter. Jag har sagt det två gånger nu. Då kommer hända något extremt nice. Alltså det är så här, det är en grej jag vill göra väldigt, väldigt länge. Men jag vet inte liksom när jag ska göra någonting. Och det är galet, för jag tror ingen 16-åring har gjort det i Sverige, vad jag har sett. Så jag kan bli den första som gör det. Och jag kommer göra det vid 50 000 prenumeranter. Så in och prenumerera på min kanal fort. Så når vi 50 000 snabbt, så jag lägger upp den snabbare då liksom. Då får ni fan en sjuk video samtidigt. Den kommer bli nice. Så ni får prenumerera helt enkelt. Och glöm inte att följa min Instagram, så... För det är här jag lägger upp så här på typ när jag ska ha Q&As. Då lägger jag upp så här bara, ja men nu ska jag ha en Q&A, så följ mig på Instagram samt på Twitter, så missar ni inga Q&As i framtiden. Så det blir skitnice. Sen ska ni följa mig också, Theodor Stråniger. Ja. Du lämnar aldrig min Instagram. Ja, men jag gör det nu, okej? Okay? Nu får du göra det, ta med det när jag säger det. Jag har sagt att jag ska länka typ 1000 grejer. Gjorde inte det. Jag ska göra det. Na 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 na. Na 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 na.